Peter Wahlbeck. Hejsan allesammans, hög kvalitet ikväll, helt klart. Hög kvalitet, kul att se dig Glenn, igen. Helt rätt, jag och Glenn, vi var ju med tillsammans i Rampfeber. Vi skulle lära oss sjunga, jag var med Lotta Engberg. Var inte du med Pappa Di, eller vem var du var med? Linda Bengtzing. Va? Linda Bengtzing, ja. Oj, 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 så kort du var på henne. Under helt... Så var det, så var det. Du sjöng, han sjöng inte. Han dräglade sig igenom. Nej, så var det inte riktigt. Du har stil, du har stil, du har stil. Vi har hört lite om Glenns schyssta citat. Då efter den här katastrofala fotbollsskandalen 1990 med det här Costa Rica och alltihopa, så var det ju totalt, då föll han ju ihop, röt ihop. Men ändå höll ju masken, sa att det är ju då kuken också. Det är ett klassiskt Glenn Hysén-citat. Han sa, det är ju kuken också. Nu går jag hem och super ner mig. Det är en äkta klassiker. Och det kändes så bra för Glenn Hysén, så nu säger han det varje dag. Vi har varit inne lite på det här med Pride, att du fick det där uppdraget att inleda någon slags Pride-tal. Det var ju helt horribelt. Alltså det var ju helt absurt. Alla blev ju djupt chockade, hela Sverige stod stilla. Det var ju liksom tysta minuten som behövdes efter detta. Denna fenomenala hyckleri, detta hyckleri på toppnivå. En sån här slags elithyckleri-variant. Att du fick Pride-tala. Som om någon här inne skulle tro att du är för homoabduktioner, lesbiska äktenskap etc. etc. Det är ju som att inbilla folk att vår kung aldrig är otrogen. Han är schysst vår kung. Han är schysst vår kung. Han är en rasta kille i adelsvärlden. Han röker ut och super och knullar på folk till höger och vänster. Det är en sån kung man vill ha. I alla fall jag. Det är därför jag fortfarande är monarkist. Nej, tillbaka till Glenn Hysén. Schyssta Glenn Hysén. Det här med ditt bögeri, din eller förlåt. Din osannolika. Ja, Liverpool, den här underbara hamnstad som har gett hela världen Beatles. Vad gjorde vi svenskar? Jo, vi gav Liverpool Glenn Hysén. Det var... Va? Men du kom lätt in i gänget. Du blev en av dem i Liverpool. Du anammade deras hobby. Öl. Det blev mer öl. Det blev mer hobby. Du kom mer och mer in i hobbyn öl. Det blev öl. Och det blev öl. Och det blev mer... öl. Det blev så mycket öl att han blev gråhårig på kuppen. Vitaminförlusterna av denna ölkonsumtion gjorde honom helt grå, både invärtes och utvärtes. Han kom hem som ett ras till Göteborg, gråhårig, fylld av öl. Började spela i Geiss.
proffskontrakt, ett slags hemmasvennebanankontrakt med guys. De sög du muster nu, den stackars anrika fotbollsklubben. De fick lägga ner ungdomssektioner för att bara bekosta hans ölkonsumtion. Var det inte så? Jo, det stämmer. Nej, det är sådana sköna original vi behöver i detta landet lagom. Vi behöver kungar som knullar runt, fotbollsproffs som super ner sig.